göra någonting som är lite sådär eh, extra extra för mig själv och bara njuta lite utan att behöva ta hänsyn till någon annan. Då går jag ut i mitt tunnelväxthus och sätter mig. <laughs> och så andas jag, för det luktar alltid så himla speciellt av jord när jag kommer in hit och då blir jag glad och så kommer det liksom ett litet lugn över mig som jag uppskattar väldigt mycket. Jag har ingen stol här inne utan jag brukar bara sätta mig rakt ner på ramarna som omger själva bäddarna. Och så sitter jag och krafsar lite och så är jag så nöjd med min jord. Kan du känna igen det där? Ja, jag känner igen det där absolut. Men du vet det här, det, det som inte var sant som man sa om Eskimo och snö förr i världen. Kommer du ihåg det, det här med att det fanns 20 jord för snö? Nej, kommer jag inte ihåg. <laughs> Nej, men det gick så här rykte, rykte, att Eskimoer har liksom 20 olika ord för snö. Men, men det var inte sant. Det, det, var, det, var det lät väldigt vackert att det var på det sättet. Men jag skulle vilja säga att det, det finns i alla fall 20 olika dofter av jord, som jag tycker om. att Det kan lukta lite olika på olika ställen. Och jag uppskattar verkligen doften av jord och de olika jorddofterna. Du, det här med jord är ju någonting som ligger oss bägge väldigt nära om hjärtat. Och jag, jag har ju lite som en sport för mig själv att inte köpa jord. Jag åker ju alltid dit några gånger per år i alla fall alla för att jag behöver komplettera någon säck. Eller så där. Men, men jag är väldigt, väldigt mycket för just att, att bygga jord på plats på mina odlingsbäddar eller i dem. Eller som här i tunnelväxthuset jag har jobbat nu under ganska lång tid med att fylla just de här odlingsramarna med saker som blir jord. Att jag inte har velat köpa jättemycket jord och lasta hit utan jag vill skapa det på plats och så blir jag så där löjligt glad när det funkar. Och <laughs> ja, men man ser att naturen har sin gång och så där. Och då får du ta det här på rätt sätt men ibland kan jag bli lite så här halvprovocerad när jag ser dig dela bilder och texter från er takodling, för där är det extremt mycket så här köpeprodukter. Mm. Och jag skulle vilja ta tillfället i akt idag och höra lite grann om hur du tänker kring det. För du har ju också en annan sida, eller hur? Där du är precis lika nördig med att bygga ja, jord. Verkligen. Hur går de där sidorna ihop? Hur har det blivit så här? Alltså Det där är ju roligt, och det här med att prata om jord. Det är jättesvårt att göra det bara i det här, det här avsnittet. För jag känner att det är så otroligt mycket vi kommer komma in på. Men, men frågan som du ställer är jätteintressant. Och visst är det så att jag bygger jord som du. Och det var ju så jag började odla. Jag hade liksom inte den ekonomin eller den viljan då när jag var ung. Att, att köpa jord. Men jag började ändå odla på en rullstensås. Den befintliga jorden var ju ganska minimal. Då, då blir det ju ganska naturligt att, att jag anlade en kompost Att jag började använda de organiska material som fanns till hands för att kunna bygga jordar. Och Om jag inte hade börjat odla i staden eller på taken så pass mycket som jag har gjort idag så hade jag nog kanske överskattat den jorden jag gjorde själv. Alltså, den är ju väldigt bra. Men, men, hur men Hur menar du där att du överskattar? Jo ja, men då, då hade jag kanske sagt så här att så här måste en jord vara för att man ska kunna odla i den. Och en Jord som man bygger själv på det här sättet med organiskt material, kanske sand från en åkerkant som jag använt, och löv, ensilage, gräs, eh, grönmassa, kompost och sådär. Den är ju jättefin. Men på ett tak som ligger mitt i stan, där det inte finns de här materialen så måste man ju Hitta andra material som är lätta att få upp på taket framförallt och som inte är för tunga för taket. Vilket i och för sig inte skulle kunna vara något problem med den här jorden som man bygger själv. Eh, problemet var ju liksom att få upp allting i de här små personhissarna. Vi kunde inte köpa flak med jord utan vi var tvungna att köpa på säck. Och, och då hittade vi ett jordföretag som de också gjorde biokol. Och då förstod jag Ganska snabbt att det här med biokol kanske skulle kunna vara vår räddning på taket som vad ska man säga ett alternativ till det organiska materialet fast med en eh, mycket längre nedbrytningstid. För biokol håller ju i 2 tusen år medan torv till exempel bryts ner på ett år, barkmull på tre år, löv och gräs liksom efter några men, år. Men vad var det som gjorde med biokålen att du tänkte att det här var er räddning? Vad, har, vad, alltså vad är fördelen där? viktmässigt? Finns det någon fördel viktmässigt till exempel? Ja, dels väger den ju inte lika mycket som till exempel sand eller lera om man skulle ha det. För, för när det gäller jorden så behöver man ju också ha en viss sorts massa för att växterna ska klara sig. Alltså, en, en morot växer ju inte i en liten jord som står i en kruka till exempel. Utan den vill, den vill ju liksom ha ett större parti med jord för att den ska kunna växa. Har jag märkt i alla fall. Även om det går liksom att odla i krukor om man vill dutta med det. Men, men man behöver en massa. Och den massan som man får, liksom den volymen man kan få med löv eller gräsklipp. Eller organiskt material överlag. Den fick vi med biokolen. Och sen den här luckerheten som man får med organiskt material får man ju också med biokolen. Du vet, jag har aldrig ens pillat på biokol. Jag vet inte ens hur det känns att, att ta på det. Det känns fantastiskt. Alltså det, den biokolen som vi använder den är ju, den är ju blandad med 50% komposterat hönsgödsel. Och du vet ju så här kolfilter som man har i fläktar eller när man rena saker. Kol tar ju bort doft, så det där hönsgödslet doftar ju inte alls i den här säcken med biokol med hönsgödsel utan det luktar ingenting. Och att man har det där, det är ju för att man ska ha näring som mättar kolen. Det är ju därför många som håller på med biokol kissar i kolen, för att den liksom ska lagra kväve i sig och sen släppa ut. För om man tillför kol i jorden som inte är mättat men och kväverikt, då drar den åt sig näringen första året och sen börjar den släppa. Så till en början så handlade det enbart rent praktiskt om att det var tungt för er att bära upp liksom jättestora mängder med jord på taket och då börjar ni nosa på alternativ till det. Alltså hur, mycket, hur mycket jord handlar det om? Hur mycket behövde ni frakta upp för att komma igång? Det var ganska många pallar med jord som vi har burit och kan det vara en um, 15 pallar jord av biokol. Så den här jorden vi har komponerat på takfarmen den är ju i, i dubbla pallkragar som står på själva pallarna på taket som vi kan köra runt dem med palluft ifall vi skulle behöva. Det är liksom det vi ville, ifall vi hade råkat sätta dem i skuggan eller sånt där. Men i en pallkrage som är dubbel så har det med 400 liter, så har vi haft i tre säckar vardera 40 liter biokol med hönsgödsel. Den har vi haft i två säckar barkmull. Sen har vi haft tre säckar ekologisk planteringsjord och sen en säck kogötsel. och sen lite mera utav sån här grönsaksgödsel för att få in lite fler näringsämnen. Och kalk ibland. T tänk vad begränsad man är egentligen. Jag jag, tänk jag sitter här i min i min odling liksom och så skrockar jag lite för mig själv och tycker ha det här är ändå det bästa och vad fantastiskt det är och så. Och sen så går det att göra så alltså inte, inte bara rakt upp och ner tvärtom men ändå det finns så många olika sätt som man kan odla för uppenbart så ger det där väldigt väldigt bra resultat uppe på taket också. Jo, det är ju så kul att, att det här att det här har hänt för mig, liksom att jag odlar på så många olika sätt och med olika jordar. Att jag har verkligen blivit väldigt mycket mer ödmjuk till olika sätt att odla. Och det kan man ju märka ibland när man träffar nya odlare som har blivit lite frälst på vissa vad ska man säga, ideologiska odlingsprinciper som är populära idag. Att de kan vara ganska vad ska man säga, hårda i sina tankar om vad som är rätt att odla i eller inte. Men, och det hade jag. Vad, vad tänker du för odlingsmetoder? Då? Jag tänker de som, de som sysslar med permakultur, många gånger som säger att det, det, här, är liksom, det här är grejen. Och det är det ju också. Och många av de principerna som du och jag använder är ju liksom sådana som man jobbar med inom permakultur. Men vi kanske inte behöver sätta etikett på det på det sättet. Förstår du vad jag menar? Absolut. Det där kan vi återkomma till en annan gång också, för det är någonting som ja. jag har tänkt jättemycket på. Men tillbaka till jorden där. För Jag tänker på de andra odlingsplatserna. Så Där vet jag via dina flöden till exempel på Instagram och Facebook och så där, att du verkligen du kan bli glad när du ser en mask. Liksom. Precis som jag blir. Och man har liksom masken på något sätt som en indikator för att jorden är bra. Eller då? Ja, mm. och, och sen... Men på taket så funkar det inte på det sättet. Hur tänker du om det? Liksom att, det inte, att det inte är det mikrolivet på något som samverkar. Hur, hur tänker du kring det? Men Visst det här är intressant? Alltså jag tänker ju jättemycket på det också. Det funkar ju där uppe i taket. Alltså I en pallkrage på takfarmen kan vi skörda 8 kilo rotselleri. Men vi kan också skörda 7,7 kilo rödkål i en pallkrage vid Och Det är totalt olika jordar. Det är totalt olika mikroliv. Det finns inga maskar uppe på takfarmen men ändå växer det bra.